När jag begynte med min första EPO-kur i 98 så var det ingen risiko, för det var helt omöjligt att bli tatt. Det var en känd sak. När man snackade med de riktiga lägena så visste man hur stor dos man skulle ta. Jag cyklade fort. Så fort som jag menade att jag borde vara god nog för. Fokuset var kropp. Jag tror jag nästan alla tänkte kropp 24 timmar i dygnet en gång för mig. Jag levde i en konstant eufori, lite som jag skulle varit en hatt på narkotika eller en amfetamin eller en typ av ting. Det var liksom en verklig en skyfri himmel. Den största delen som jag sliter med är att jag måste zooma. Jag måste i fängsel för det jag gjort. Jag måste i fängsel för jag har varit så inmari dum och dötta kroppen min med olovliga substanser som har gjort mig till en annan. Grunden till att vi gör det vi gör. Så hela vår organisation WADA, de internationella särförbunden, de nationella antidopingsystemen, är ju för att få de rätta vinnarna. Är ju för att ha betjäna de rena utövarna, de som har valt att göra detta på en skicklig måte. Den säsongen 2013-2014 med OL i Sochi var nog det året jag tränade allra mest. Då låg jag nog akkurat på gränsen till det försvarliga egentligen. Jag är ju äldst på laget och ser ju de yngre jäntorna stadigt tar nya steg. Och jag vet att ska jag klara att hålla dem bak mig så måste jag ut och göra jobben. Man går aldrig och har misstanke till andra utövare för lite doping. Jag är trygg på att alla är rena till det motsatta är bevisst. Och det blir dumt att bruka energi och tänka på att andra juxar.